Hörrni, varmt välkomna till det här avsnittet som är lite av en förlängning till ett tidigare avsnitt, alltså gin och tonic skolan som vi gjorde, och många av er ville se en fortsättning. Det ska vi göra här nu tillsammans då med ginproducenten Gotlands ginfabrik som startade förra året då på Gotland. Gör en lokalt kryddad gin, och vad passar då bättre än att ha bjudit in Emil och Regn som ska blanda de här drinkarna. Mm. Välkommen hit. Tack. Vad ska vi göra idag? Men idag ska vi blanda GTs. Gotland Ginfabrik, det jag diggar med dem, det är att de använder väldigt mycket svenska råvaror. Och det gör vi också på min bar Facit på Umeå. Så då tänkte att vi gör... Jobbar ni med den här på Facit? Verkligen, det här är våran draja. Mm. En av dem. Så vi kanske ska vi slänga ihop. Den bästa drinken i världen är ju en dry martini, tycker jag. Och en instegsport till det, om man inte gillar en draja men man gillar en GT, då går det att blanda det här. Så att man gör både och. En draja och tonic. Mm. Men du gillar ju inte gin och tonic så himla mycket. Nej, men jag gillar draja och tonic. Ja. Framförallt gillar jag ju drajan. Framförallt mycket mer än vad jag gillar än en GT. Mm. Och det behövs ju alltså inte så mycket mer än en gin och tonic. Men då tillsätter man två grejer till, så är man hemma. Så du ska göra en dry martini och tonic, men du ska göra två varianter till här. Vi ska göra tre gin och tonic. Tre olika varianter då. Så en är lite mer att det går Tom Collins-hållet, för att lite mer syra. Att vi jobbar lite mer med fruktigheten som finns i ginnen från Gotland. Och så en som är lite mer skev. Mm. Men det är kul att gå lite utanför ramarna för vad saker och ting kan vara. Ja, men för det tycker jag de har gjort. Ja, men du gjorde det en gång tidigare med världens bästa gin och tonic. Infuserad med en espresso martini, serverad som en Tom Collins. Ja, ja. Ja, det verkligen. Det är en succé ju. Ja, verkligen. Det är, jag vet inte hur många barer som har den på menyn nu. Nej. Jättestor. Det är kanske min... Det blir någon slags magnum opus. När jag dör så är det det enda jag blir ihågkommen för. Du jobbar ju mycket med svenska produkter, eller enbart? Bara. Ja. Vilken typ av värmet har vi från Sverige? För det är ju annars kanske vanligare från Frankrike och Italien och så vidare. Verkligen. Ja. Det är det de känner. Värmet är ju... Vad betyder det? Det betyder ju malört. Ja. Från Tyskland ursprungligen. Det är ju ett starkt, kryddat stark vin helt enkelt. Men hon som kanske är värmedrottningen i hela norra Europa, det är ju Charlotta. Som äger något som heter Spriteriet. Mm. Och det, henne jobbar vi med. Hon är helt jävla suverän på det hon gör. Hon har lyckats ta det olika årgångar, för det är alltid årgångsbaserat. Den värmöten i år är ganska fruktig och ganska rolig att jobba med. Men för jäkla trevlig, framförallt med den här ginnen. Så nu ska vi blanda upp då 5 centiliter av den här. 1 centiliter av hennes värmöt. Och så ska det vara lite salt. Ska vi röra den. Sen ska vi sila upp den här jäveln i en highball med lite is. Och så ska vi toppa upp en tonic. Och sen ska vi ha lite picklad plommon på toppen nere från Högtorp, Lenas. Jag har gjort det i ordning, för det är tv. Som kommer smaka som picklad, ja, som en typ kapris och en oliv i samma. Det låter ska du dricka den? Bra. Ja, ja, trevligt. Ska vi röra upp den här jäveln, tror du. Hur gillar du att jobba med måtten när du gör den där martini? 5-1. 5-1, ja. Ja, men alla andra som gör något annat, det är bara att lägga ner. Ja, men det finns ju många som föredrar kanske bara liksom att rinsa glaset med värmet. Eller att kanske köra liksom en reversed där martini till exempel. En femma värmet och en etta in. Ja. Ja, det är många som gör det. Det jag kan uppskatta i en draja med Gotland, min barchef då, Erik Andersson på Facit Bar och Grill, en nypa salt. Ja. Du har den där blåstången i som de destillerar med. Och då får du fram den här sältan. När du dunkar ner lite till. Och fan inte till. Mm. Det här blir en mera... offensiv sälta än vad någon krydda egentligen kan komma med. Ja, verkligen. Som du destillerar igenom ju. Ja. Okej, så du vill lyfta den lite grann. Vad tycker du då, rent så här, kryddmässigt? Vad är det som lyfts när du smakar den här bara rakt upp och ner? Med gin så handlar ju allting om helhetsbilden någonstans. Och vi alla vet ju att det är gott. Det är jämmer i. Men vid sidan av detta så tycker jag ganska mycket om pepparoten. Som är också. Mm. Och sen så är det rosmarin som jag tycker är fantastiskt. Det är nästan all gin där den förekommer liksom. Ja. Och där har vi två smakprofiler som jag tycker är tydliga i den här ginen också. Verkligen. Sen så förekommer det ju smaksättningen som blodapelsin till exempel. Och det är klart att det liksom sätter en härlig citrusnot också. Jag tycker den är ganska snygg. För att den, om man jämför med mycket annan svensk gin, är ju då att den här blodapelsintonen tar ju inte överhuvudtaget. Utan den bara ligger med och leker med enbären och bara lyfter den på ett jävla trevligt sätt. Det är också det som blir kul i en draja. Ja. När man tillsätter sältan så är fortfarande den här citrustonen med i som man känner med blodapelsinen. Är det någon jävla skillnad på blodapelsin och vanlig apelsin? Ja, jag utgår ifrån det.
Och sen så är det ju en avgörande skillnad, det är väldigt mycket svårare att få tag på blodapelsin. Det är väl en begränsad säsong, va, på typ 2 månader och så där, typ januari, februari, möjligtvis mars. Ja, exakt. Men det är ju, om jag inte misstar mig helt, skalet man använder. Mm. Och jag skulle gissa att det är ett mer aromatiskt skal i en blodapelsin. Men får jag fråga då, den här frågan då, som ja. Jag tycker är vital. Kan man då bara göra den här när det är den säsongen? Men fördelen... Eller torkar man det? Jag antar att man gör precis som du gör ofta. Att du på något sätt konserverar skalen. Det är lättare än fruktköttet till exempel. Och att torka skal för att sen liksom bröta upp dem och sånt, det funkar ju rätt bra. Ja, verkligen. Ja. Jag håller med. Jag antar att det är precis som man gör. Men nu har du ganska mycket dry martini här. Ja, 5-1. Mm. Lite salt. Rörs i typ 10 sekunder. Och sen toppar vi det med tonic. Mm. Någon tonic. Vad tror du om Swedish tonic? Rosmarin tonic? Ja! Mäktigt. Mm. Det blir bra. Och där har vi väl ytterligare liksom att boosta de smakerna lite grann. Verkligen. Lite örtigare här i. Kan jag tänka mig blir bra. Det är någonting som också återfinns. Jag har inte smakat den här faktiskt. Vill du ha den ren först? Nej, det är för sent nu. Ja. Men jag kan testa sen. Klart. Då rör vi runt den här bara ett litet varv så man inte förstör ett skit. Lite sälta på bara. Och en dry tonic. Det här tror jag är fan. Vi gör så här. Man. Och sen så vill vi ju självklart se det här picklade plommonet på. Mm. Det är jag taggad. Nu kommer det. Ja. Där. Ja, trulligt. Jättesnyggt. Det är en servering. Dry och tonic. Ja, men jag tycker den är ganska snygg. Ja. Är man lite smart då, som jag är. Dunkar ner här. Rör 1. 360. Så. För fan bra. Jag är nöjd. Dunka in där jävlar. Nej. Picklad plommon från Lena då i Högtorp. Får man lite sälta från den också, syrlighet. Ja, det är jävla bra alltså. Det är faktiskt. Mm. Dry och tonic med Gotland. Det är konstigt att man inte ser det där oftare, tycker jag. Det är väl därför vi gör det. Ja. Eller vadå, för att vi vill se det lite oftare? Ja, men gärna. Mm. Alltså, jag skulle inte... Och det här är också... Gillar man inte dryja så är det här ett uppbyggt sätt att förstå vad dryjan gör. Och sen drar du ner lite på tonic varje gång. En gin och tonic kan ju bli ganska lätt liksom. Och lite så här spritsig. Ja. Men det här är ju superkomplext fortfarande. Jag tror att det är just värmeten bidrar mycket med det. Det är mycket smak i ginen också. Allt det där vill man ju ha i det här glaset. Verkligen. Grymt, Emil. Vi kör på nästa då. Vilken, vilken vill du blanda upp då? Nej, men nu går vi in på lite mer så här. Och det här går vi tillbaka lite. Det här var ju det första avsnittet jag gjorde med David. Och också har gett en jävla boost till den här drinken. Det är ju världens bästa GT tillsammans med en Tom Collins och en Espresso Martini i samma drink. Det här är egentligen en Apple Martini i en drink. Alltså en GT. Så det är en gin och tonic med Gotland. Som då har den här fruktigheten. Vi pratade om blodapelsinen förut och vi pratade också om rosmarin. Jag kan tycka att den verkligen lyfter i med det här. Så det här är ju våran version på syra då. Eftersom vi inte jobbar med citron och lime i Umeå. På Facit bar, utan vi jobbar bara med 3-4 olika syror. Den ena är lingon, den andra är äpple, rosenkvitten och rabarber. Det här är en blandning på rosenkvitten, Douglasgran. Douglasgran då har ju samma estrar rent kemiskt som citron har. Så den blandar vi ihop lika delar med, så där är Anders Sandberg där nere på Södermalm i Stockholm som gör åt oss. Det här kallas för Facitsyra. Så det är 2 olika Facitsyror. Den ena är rabarber och Douglasgran och den andra äpple och de blandar vi och vi kallar det för splitsyra. Så den ska vi blanda upp med den här och ska vi toppa upp med lite tonic och så kanske lite socker. Beroende på. Men däremot ska vi testa att göra det utan socker bara för att se vad du... För det är hög syra i den här men jättehög en väldigt syra. God fruktig smak. Ja, verkligen. Och jobbar man med den här då brukar vi, om man tänker då vanlig citronsyra så jobbar man lite citron eller lime så har man då 2 delar. Och en del socker. Medan att här är man uppe på 4 delar. Så det blir lite mer bara för att man måste få fram det där. Men det blir en jävla rolig smak liksom. Den här ska vi skaka. Vill du ha en rabarbertonic till den här? Åh, kul! Ja, gärna. Så 5 centiliter gin från Gotland. Rakt ner den här. Så 4 centiliter syra. Och beroende på det, vi ska testa nu på David. Om han känner så här, men vi behöver lite sötma där. Den här har inte jag testat gjort faktiskt. Det har jag gjort för att jag har problem. Men jag har inte testat beroende på vilken,
om man ska ha honung eller socker, det är lite vad man känner för. Vill du ha en highball med is till den här? Ja, gärna. Ja, men det är väl det enda jag tycker också. Så här. Sen får man göra hur man vill, men jag är inte så sydeuropeisk av mig att behöva ett vinglas. Utan jag tycker att det är ganska intressant med just highballen att det räcker. Här är jävligt gott alltså. Väldigt bra. Men vi får se vad David säger. Dubbelsila behöver ni inte göra. Ni får ju tänka lite som Hemingway sa, va? Att dubbelsila, dubbelsila handlar om att du vill få bort de här små, små isbitarna. Men Hemingway, han sa en jävla trevlig grej, va? Utan när han var i Aldo S, va? Och dricka en daiquiri, han dubbelsilade dem. Utan det skulle kännas som att åka rakt ner för Aldo S i Alperna, då. Och så kom de här små smulorna. Så, han var grovt alkoholiserad, i och för sig. Men man fattar grejen. Och jag är väl inne på samma spår. Det här var Barber Tonic då från Ekobryggeriet. Dra ett varmer här. Garnityr? Nej. Du håller den helt plain. Helt plain. Mm. Och jag kan, så här, vissa grejer ska man ju garnera, tycker jag, för att det blir kul. Men det här... säger jag. Skit i det. Hör du? Hundfan säger... säger jag också det. Nej. Ja, men jag tycker inte man behöver socker till det där. Tycker inte jag heller. Tycker det blir otroligt gott. Hela grejen med en gin och tonic, jag tycker ibland, är att den behöver en syra liksom. Ja. Sen finns det, kom ihåg när vi jobbade på restaurang Niklas när vi gav sig, då satte vi en gin tonic meny där. Mm. Och nästan varje gin tonic hade en barsked av någonting sött i sig. För att lyfta smakerna liksom lite på samma sätt som när du jobbar med salt i, ja, visst, i den förra drinken. Men jag menar, det är otroligt mycket smak, det är välbalanserat också. Det är, tack, fortsätt. Väl precis det man vill ha ut av den här drinken. Jag tror... Det är precis enligt förväntan och med det också väldigt gott. Ja, ja, väldigt enkelt. Och som så här, köp hem lite äppelsyra istället. Det kostar inte så mycket att köpa hem 2 liter och ha i kylen. Det håller jävligt länge. Du behöver inte köpa hem citron och lime ibland, utan köp hem det här. Ha det, du går att köpa på Bibb. Under avsnittet här så lägger jag alla relevanta länkar till ingredienser som kanske inte är så vanligt förekommande. Nej. Och det leder oss ju lite in på nästa drink, eller hur? Mm. Vad vill du ha till tonic, för tonic till den då, om vi börjar där? Ja, om du får bestämma då, om vi tänker att det är pannkakor vi ska göra. Vilken tonic hade varit till pannkakor? Ja. Men vad hade du druckit rakt upp och ner med pannkakor? Till pannkakor så brukar man väl ha någon form av sirap ofta. Och det finns ju ett svenskt företag som gör en tonic-sirap. Oj. Swedish tonic? Ja. Ska vi köra det eller? Ja. Ja, hämta en flaska. Tycker jag. Nej, men vi har ju en drink på facit som heter Lätt som en plätt, som är någon slags hyllning till drottninglandet, vilket är... Det är en drottning då, det är någon slags inavelstriangel. Ja, 3 byar. Lite som i Jämtland där jag kommer ifrån, men skit i det. Det här är ju då Fredrika, Vilhelmina och Dorotea. De 3. Och drottninglandet är då, det är hallon och blåbär. Mm. Det är blåbärs- och hallonsocker som vi lägger in med lingonsyra från en gubbe som vi kallar för Bär-Jesus. Roger Uddstory från Bullmark. Han pressar då lingon jävligt långsamt, så man får inte med skalmastrationen, man får inte med den här bäskan, utan får bara syran från det. Och det är det vi jobbar väldigt mycket med. Och då tar vi brynt smör, häller ner över den här blandningen och så... Nu ska vi testa en ny grej. Vi ska göra allt lätt som en plätt, fast en tonic-version till dig. Det har inte gjort sina. Vi vill göra en drink som kommer att smaka som plättar, brynt smör, gin och tonic. Jag tror att ni som är väldigt GT-nördiga kommer att tycka att det här är så här... Fan Emil, du är fan det största genit. Sen, vad heter han? Dacke Frida. Ja, Dacke, ja. Dacke. Vad tycker de andra som inte kanske är så vana GT-drickare om en sån här drink? Så är det en bra inkörsport. För att lära sig förstå. Till tyngre grejer, tror jag. Till tyngre grejer. Ja. Du som aldrig har druckit en GT förut, men vill testa något helt annorlunda. Jag tror det här är ganska roligt att testa. Det här blir mycket av en cocktail, låter det som. Alltså en mer komplett. Men framförallt liksom. Så behöver du behöver inte skaka den. Mm. Du behöver inte röra den. Du bygger den bara rakt upp. Mm. Du rör den på en isstav. Och sen kommer vi skicka en grej över som jag tror att du kommer vara så här. Fan. Ingen gjort det här förut för. Du kommer bli förbannad. Kommer bli. Jag sprang mot det här. Men vi börjar väl med ett highball med is då, i vanlig ordning här. Nej, men vi börjar med det här då. Vi kör en femma. I sedvanlig ordning. I sedvanlig ordning. Jag dricker ingen mindre. Testade att dricka 4 gånger. Gick inte allt bra. Kommer du ihåg det här klassiska skämtet som för sig gick i barer runt om i Sverige? Mm. Där man sa att 4:orna var slut. Vi jobbar bara med 6:or här. Mm. Vad sa man, vad gjorde man med 4:orna? Ja, det vet jag faktiskt inte. De bor man i.
Så. Hur mycket ska man ha? För jag har inte jobbat med Svetonic just syrupen. Hur mycket ska man ha? Ja, 1-4 kanske. Mm. Någonting sånt. Tillsätt tillsätt en etta. Ja. Ja. Så. Det blir som en fond i den här drinken nästan. Lingon. Det vi har gjort är brynt smör. David brynt lite smör. Sen hällde vi och så lät vi det brynta smöret bara, du vet, när det börjar bubbla upp och bli så där så man får lite, vad heter det, hjärtattack. Och sen häller man då lingon, hallon och blåbär rakt över skiten. Det man kan göra hemma då, det jag kan tycka om man inte har lingonsyra, det är att man pressar typ 5 cl citron, bara färskpressad citron. Gör ett hallon och blåbärsocker, lika delar, och att man tar lika delar, så 50 gram hallon, 50 gram blåbär och kanske 100 gram socker, rör upp det med 200 gram vatten och så bara låter man det bli ett sockerlag. Låter det kyla och sen häller man det så att det man gör då så att hela jävla brynta smöret bara låter sig bara lägga sig som ett, du vet när det pyser, du vet när det blir så att, förstår ni? Men det bara lägger sig som ett lock, det vill jag. 2 cl av det här. Hur funkar det att jobba med fett på det här sättet i en drink, tycker du? Nej, det kommer ju att sätta sig som ett jävla ocker. Sådär. Här blir ju fettigt som fan. Ja. Det ser ju inte så jävla behagligt ut överhuvudtaget. Men när man trycker upp sodan, för att det som kommer att hända med det här feta, det är att det kommer att lägga sig som ett jävla härligt lock. Mm. Skulle man kunna smörtvätta det här på något sätt? Ja, verkligen. Du skulle kunna ha silat det här innan. Ja. Kanske det vi ska göra. Vill du sila innan? Ja. Skulle man hälla det rakt i glaset till exempel, som det är, utan att det silas, då blir det lite grötigt möjligtvis. Ja, ja, så gör inte det. Det är ganska oproffsigt. Bättre att sila det istället. Ja. Ja. Det är inte att jag har gjort det, utan men många andra innan mig har gjort det såklart. Men nu har vi 2 cl av det här. Häller vi det över. Då rör man runt den här. Framförallt så vill man få fram det här brynta smöret, den här sältan kommer fram. Men soda behöver vi, för vi måste spritta upp den här. Ja. Annars blir det inte en GT, för det är det vi håller på med, eller hur? Ja. Och då har vi fått lite agua communale, eller spritzen. Och då kör man upp den här hela vägen. Och där. Hade vi kört en tonic nu som hade varit färdig kolsyrad, så hade vi ju inte haft något bubbelvatten på toppen kan. Nej, verkligen inte. Mm. Herregud alltså. Är du på god väg? Ja. Ja. Men det sista då, när man käkar pannkaka eller plättar. Det är ju grädde. Och den lägger vi över här som ett litet lock. Nu är man inte hårögd. Fy fan. Åh. Och beroende på vad man har hemma. Kör lite salt. Bara få fram saltan i Gotlands ginfabrik. Jag har också lite åkerbärspulver för att jag är från Umeå. Som David brukar säga. Skål mina vänner. Det här är ju en gin och tonic med pannkaka, brynt smör. Lite grädde på topp. Testa då får vi se. Mm. Är nöjd. Genom grädden också känns viktigt här. Så att inte får man inte problem nu så kommer man aldrig få problem. Ja, den gjorde bra. Den har något. Ja, verkligen. Det är ett kul, framförallt är det ett väldigt kul sätt att tolka en gin tonic på. Ja, med det som grund då. Först och främst stort tack för att du delar med dig av de här recepten. Det vore väldigt kul att höra vad ni som har tittat tycker och tänker kring de här drinkarna. Det kan ni göra i kommentarsfältet här under. Som vanligt så finns relevanta länkar och recept och allting också under avsnittet här. Och om man vill fortsätta och följa din drink, ditt drinkskaperi, vart gör man den någonstans? Ja, men på Emil och Reng på Instagram. Stort tack för att ni har tittat. Jag hoppas att vi ses i nästa avsnitt. Adjö. Adios.